Ja, då var det dags att öppna lucka nummer 4 i Chile Klaus julkalender och den finns här nere. Precis bredvid den här hotsåsflaskan. Jag vet inte om det bådar gott eller inte, men vi får se vad vi kommer få fram idag. Oj, oj. Chili balls, licorice with chili and chocolate coating, Windforce 12. Häromdagen när jag fick lite problem så var det Windforce 9. Då får vi se hur det går med Windforce 12. Okej, okay, Windforce 12, då ska vi se. Hurricane, only for connoisseurs. The flavors is fantastic, but the rent is due. Barbed wire in your mouth. Det här blir spännande och läskigt. Vi ses snart. Okej, okay, då ska vi smaka. Jag har laddat faktiskt upp med lite yoghurt så att jag kan vara beredd att hantera det här. Vet inte hur jag kommer reagera. Här kommer första bollen. Kan ju vara så att man börjar vänja sig lite. Fast den kommer att hetta. Intensiv hetta. Och kicken kommer snart, jag känner det. Vi kör boll nummer 2. Ja, det kommer lite hicka, lite tårar. Kan också vara så att det börjar vänja mig lite. Det var faktiskt rätt gott. Fast starkt. Och nu kommer halsen också. Jag lägger på nu. Vi syns imorgon. Ha det bra. Hej, hej.